wrestlingpöbel. GBG wrestlingpöbel. Det här är en av mina käraste ägodelar. Huskvarna, vintage köttkvarn. Det jag gör idag är att jag värmer upp den lite inför lördag. Jag kommer göra fläskkorv, eller manual är väl gjord av de flesta djurdelar. Djur har inte hemma i ringen. Jag ska måla ut dem. 27 april, trädgården, GBG Wrestling.